Ja, det var ju bra att det börjar ju med en bild som var för stor här nu då. Den är ju så här. Och eftersom jag är lite idiot på det här så har jag ingen aning om hur... Det går säkert att beskära ut bilden ändå här, men jag vet inte hur man gör, så då stänger jag ner här. Sen går jag in på de här och går in på dokument, för det är där de skannade bilderna lägger sig. Så tar jag upp bild 4. Och då hamnar han på Windows fotovisare. Nu låg han ju upp och ner, så kan jag lika gärna passa på att vända på honom också. Så. Och så gör jag en, helt enkelt, bara trycker på print screen. Så. Och skickar ner den. Tar upp paint igen. Och då istället så, för att klicka på öppna, så tar jag på klistra in. Klistra på den. Då kommer bilden upp. Och så tar jag på markera. Och rektangulär markering. Klipper ut bilden. Så. Klickar på beskär. Och så tar jag på spara igen. Då har jag ordnat så att bilden funkar inne på Facebook och sånt där. Sen om det finns någon som har någon idé så kan ni gärna tipsa mig om det. Hur man kan göra det enklare. Så, då var del 3 klar.